I alla fall. Nästa dänga. Top 10. Stämma in. Så ännu en historia här om nästelåten heter Violate You. Jag vet inte hur jag ska förklara det på ett bra sätt. Det börjar med Marcus och Lloyd. De har mycket lite för mycket. Och mer behöver vi inte veta. I'm very bad at this, guys. Så, har ni gött ute? Det lät lite uttråkigt. Hey, have no choice. Yeah, Malmö. Är ni redo? Nu kör vi. We'll be right back.
nästa låt heter Kumbaya. Och då vill jag att vi alla sätter oss på scenen. Nästa låt heter Tattoo Skin. Och den är vi just nu inne, inte just nu i denna stund, men i studion och spelar in. Så nästa låt, Tattoo Skin, Marcus. Thank you.
Sista låt för kväll. Och den handlar inte om Marcus. Den handlar om när man är trött på folk som inte lyssnar på en. Som Marcus. Och den heter Shotgun the Plums. Jag ber om ursäkt, Marcus. I'm gonna make you understand.
Goedenacht. Adieu. A verder. Achtung. Mijn Frans gaat richtig krassen. Muziekmeister. This awkward silence is killing me. Nope.